Mycket tystare. Nej, det är bra. Tack, jag tror. Var är priset? Det är inte vi i alla fall. Nej. Ja. Sten på. Vem har fått satsa fel? Kvack! Nej, det är inte på mig. 1200 poäng, 1200 dukater, vandringspriset och guldägget. Gå hem till några som har flygit in i luft. Flygarna. Båda, hela laget. Alla blondier som Hela laget. Bild. Ska vi ha alla på en sida eller blanda? Ja, det är mitt Ställa i mörkret. Tack så mycket, tack. Och får ni äran att skriva in ert namn på 2012. Åh, vad fint. Tack så mycket. Och vi har ett litet sneaky pricky pris till de som fick bita det sura äpplet i år. Komma på sista plats. Åh, det är Lufta kommit Till Lufta kommer. Nej, skicka det till Sanders och skriv på en stor tur. Så öppet. Tack. Varsågod. En applåd för mig. Live upp det.